Fan, vad håller ni på med? Vilket jävla gräl, det är fan inte sant. Först bara, nej vi ska inte vara i närheten av varandra överhuvudtaget. Och sen så fort ni kommer nära så bara snapp, jättegräl, förstör hela jävla. Är det kul tycker du? Det är bara det. Det är bara det, är det kul eller? Tycker du det är kul? Det är väl skitbra på i och för sig om det är det du vill. Jag tycker bara det verkar så jävla tråkigt. Jag fattar inte hur ni pallar, jag skulle aldrig palla det där alltså. Shit. Jag vet inte vad. Om du för fan varit otrogen. Va? Karin? Hur då? Hur då? Vadå, hon har knullat med någon? Ja. Alltså, är det därför ni har grälat? Ja. Är det därför ni liksom är som ni är, eller vadå? Vadå är som vi är? Nej, men det här... Ja, det kan du ju det fan på. För att hon har haft sex ja, med för någon? För att hon har haft sex med någon, ja. Men det är ju ingenting, Marcus. Fan, det finns så jävla mycket värre grejer att gräla för. Marcus, sex. Det är för fan en liten jävla fjärt.